också viktig. Men ett ord som återkommer i texterna som jag har stannat upp för, när jag har liksom hittat bakgrunden till Timoteus-texten och det vi kommer att landa i, det är ordet anförtrots. Och nu upptäckte jag när Ingrid läste evangelietexten att det finns där också. Något har anförtrots oss. Och det tycker jag är lite mer positivt än att vara förvaltare. Vi har fått ett förtroende. Det innebär ju förvaltarskap. Vi har fått ett förtroende. Och det finns i Petrus brev. Det är faktiskt Paulus som skriver. Jag tackar honom som har gett mig kraft, Kristus Jesus vår Herre, att han ansåg mig värd förtroende och tog mig i sin tjänst. Och det gäller inte bara Paulus. Vi har det allmänna prästerskapet, även om ni inte har en sån här krage som jag aldrig riktigt bekväm med. För jag tycker det är så viktigt att vi alla är präster. Vi har olika tjänster, olika gåvor, olika uppgifter. Men enligt Nya Testamentet så hör vi till Guds präster allihopa. Så vi har fått någonting anförtrott åt oss som vi ska vara tacksamma för. Paulus tackar för att Gud har gett honom kraft. Han har gett honom ett förtroende som han är värd. Och för Paulus var det särskilt viktigt. För han hade ju varit en förföljare. Han hade andats hot och mordlust som det står. Han hade verkligen varit mot Guds församling och därmed också mot Jesus själv. Men nu har det vänt. Nu har han fått detta förtroende när han satt ja till Herren. Så detta med att ha fått ett förtroende, det är väldigt ofta återkommande. Och då är det ju mycket mer än förvaltare av rikedom och ägodelar. Det är ett helt liv. Och nu kommer jag till Petrus, vad han skriver. För han skriver så här: tjäna varandra, var och en, med den nådegåva han har fått, som goda förvaltare av Guds mångfaldiga nåd. Här kom ordet förvaltare direkt. Och då gäller det inte pengar. Även om det kanske kan räknas till en gåva också, men vi brukar inte räkna det till nådegåvorna. Så nådegåvorna har vi fått att förvalta. Och de kommer jag inte alls att gå in på, för det är nästa söndags tema. Så det var väl bra, då har vi begränsat det lite grann. Men Guds mångfaldiga nåd. Vad kan då detta förvaltarskap innebära som har anförtrott oss? Ja, det är lite med pengar. Så nu ska jag nämna lite ändå, för vi kan liksom inte gå förbi det, för det kommer igen. Och det jag kommer ta upp, det är det mesta är vad Paulus skriver till Timoteus i sina två brev till honom. Och i första brevet så talar han faktiskt om kärleken till pengar. Han skriver så här att Timoteus ska uppmana dem som är rika här i världen att inte sätta sitt hopp till något så osäkert som rikedom. Och det gäller väl oss idag. Du kanske inte tycker att du är rik. Du kanske har svårt att få pensionen att räcka till. Eller nu med inflationen och lånen på huset och alltihop. Det är inte så lätt kanske i de här tiderna. Men jämfört med större delen av världen så är vi faktiskt rika allihopa. Vi hör till den delen. Men vi vet också att vi kan inte sätta vårt hopp till bankkontot eller vad det är vi har, vad vi har, vår rikedom, våra tillgångar. Något så osäkert, det visste Paulus att det var. Och det har vi verkligen bevis på idag, i vår tid och i vår värld. Men sen skriver han också. Så det är inte bara det här tunga, svåra som vi kan tycka med texterna. Utan vart vi ska sätta vårt hopp
Och det är det stora, underbara, till Gud som ger oss rikligt. Ja, det är klart vi får, vi har lovat att få vad vi behöver. Men han skriver faktiskt så här också. Ger oss allt rikligt, allt att njuta av. Så vi får njuta av det vi har fått. Det är inte bara så där liksom nätt och jämnt, om du tycker det, utan passa på och njut av det du har fått. För vi har fått det och vi ska vara tacksamma. Men inte behålla för oss själva. För sen kommer fortsättningen. Uppmana dem, de som alltså har fått någonting som vi alla har fått. Uppmana dem att vara rika på goda gärningar. Och att vara generösa och dela med sig. Pengar som avgud. Ja, det har vi kanske hört och vet. Men det finns så mycket annat som vi kanske inte riktigt vet och är vaksamma över. Och jag läste alldeles nyligen en bok av Tim Keller, en amerikansk predikant som faktiskt dog nyligen, men som har gett mig mycket genom sina böcker, och den heter Avgudar. Och så nämner han hur vi ska kunna känna igen avgudarna i våra egna liv. Och till mig var det väldigt starkt. Jag ska inte referera hela det, men ibland så får vi pröva oss. För han nämner ju då det materiella. Och så skriver han så här. Om du inte riktigt vet vad som är dina avgudar. Eller vad som kanske tar fokus. Så tänk på vad du dagdrömmer om. Tänk på vad du fantiserar om. När du kanske kör bil eller när du sitter hemma. Eller går i köket. Eller ja, kanske inte på arbetet. För då ska du kanske tänka på annat. Men just på fritiden, när bara tankarna går, vad fantiserar om? Vad vill du göra? Vad är dina tankar? Är det på hemmet? Det här drömhemmet som du vill skapa. Kanske gäller mest oss kvinnor, jag vet inte. Men det är roligt att förnya. Och det får vi kanske göra. Men hur mycket tar det vår tid och våra tankar? Eller tänker du på bilen du skulle vilja ha? Eller den du har och behöver sköta om. Vi kan tänka på olika saker. Och det är inget fel. Det beror på hur mycket du upptar våra tankar. För jag tänker faktiskt på bibelord som du läste redan. Där din skatt är, där kommer ditt hjärta att vara. Och sen tänker jag på en vers från dagens evangelietext. Ni kan inte tjäna två herrar, Gud eller mammon. Antingen kommer man älska den ena och hålla sig till den andra. Och hata, står det, och hata i Bibeln, det vet ni nog, har nog hört. För jag vet ni har mycket god bibelundervisning här och Eva-Lotta. Hata betyder liksom inte avsky, utan det betyder älska mindre i många av de här sammanhangen. Så det är alltså vad vi älskar mest. Och pengarna. Det är inte något ont i sig. Utan det är kärleken till pengarna som väcker begär. Det är där vi ska vara varsamma. Och då tycker du kanske, ja, men är det pengarna är bra har jag. Jag älskar inte dem. Men hur disponerar du dina pengar? Det är därför förvaltarskapet kommer in. Och då skriver Keller, och det kände jag mig så träffad av när jag läste. För han skriver så här. De flesta av oss tenderar att lägga för mycket pengar på kläder, eller våra barn, eller statussymboler som hem och bilar. Vi kan tycka att det är verkligen olika saker. Alltså, våra barn är väl lätt. Det är väl rätt att lägga pengar på våra barn. Det är väl gott. Ja, men vi behöver kläder också. Vi behöver våra hem och vi behöver våra bilar. Det här är inga saker som är ont eller fel. Utan det är vad vi sätter främst. Vad prioriterar vi? Och där kan vi inte stå och säga att det är fel. Du ska inte bo så, du ska inte göra så och så. Utan var och en får pröva sig. Vad är det jag behöver kanske tänka på
och ändrar i mitt förvaltarskap av allt det goda jag har fått. För det är ju gott. Det är gott med ett arbete. Det är gott med en familj. Det är gott att ha ett bra hem att bo i. Det behöver vi. Det är goda saker. Så vi behöver inte älska de sakerna mindre. Och tänker särskilt när det gäller personer, och familj och nära och vänner. Vi ska inte älska dem mindre. Men vi ska älska Herren mer när det kommer till valsituationer och prioriteringar. Vi har fått någonting anförtrott oss. Och det gäller att förvalta det rätt. Och det här ordet anförtrott som har kommit tillbaka. Jag har försökt att ta reda på det på de olika språken och grekiskan och annat och vad det betyder. Och det är faktiskt en ekonomisk term. Så att det är inte alls fel att vi associerar till det ekonomiska. Men det som jag tyckte var väldigt intressant, som jag inte har vetat innan, för jag börjar förbereda det här, det är att det är samma ord som också används i Markus 6:41 när Jesus välsignar brödet och fiskarna som han fick av pojken, och sen delar han ut till lärjungarna, och sen delar lärjungarna ut till folket. Det här att dela ut det man har fått, det är det ordet anförtro som står i den berättelsen och som kommer tillbaka här. Var det någon som visste det innan? Nej, inte jag heller. Det var ju bra. Och jag tänker att det är väldigt gott att det är någonting vi har fått. Och att vi får ge det vi har fått till Jesus. Och så, för det är så lite vi tycker vi har i alla fall. Men när han får hand om det, så delar han det vidare till lärjungarna. Och det är vi också. Och så får vi ge det vidare. Så det som har anförts hos oss ska delas och ges vidare vad det än är. Och när Paulus skriver till Timoteus, så är det inte i första hand, verkar det som, det materiella han har fått. Utan han har väl fått ta emot av det materiella för egen del av Paulus också. Men utan det är läran, det är förkunnelsen, det är evangeliet. Och det är också det vi har fått att förvalta och att ge vidare. Läran och livet. Så det är liksom hela tiden går hand i hand att vi delar det vi har fått i vårt liv och att vi delar det vi har fått av kunskap. En liten bakgrund till nu andra Timoteusbrevet, där vi så småningom ska läsa episteltexten. Paulus, det är Paulus sista brev, tror man, som han skrev till Timoteus då. Och Timoteus, han var i tjänst i Efesos. Och Efesos, det känner vi till med Efesierbrevet och vad Paulus skrev till dem. Ett härligt brev med många djupa sanningar. Och sen finns det ett brev till i uppenbarelseboken till Efesos. Och det är faktiskt både positivt och negativt. Men där uppmanas de att inte överge sin första kärlek till Jesus. Har vi kärleken till Jesus så faller de andra bitarna liksom på plats. Nu vad jag förstår så ligger det här brevet till Timoteus mellan Efesierbrevet och uppenbarelseboken. Så att det är liksom inte bara för Timoteus del som det blir anförtrott, utan vidare till Efesierna och vidare sen att dela med sig vad som har fått. Och det är då 67, omkring 67, och då pågår kejsar Neros förföljelse av de kristna. Och Paulus, han tänker på Timoteus. Det är en relation att förvalta. Timoteus har blivit anförtrodd åt Paulus i hans vård, i hans lärjungaskap. Vad sa jag? Sa jag Paulus? Ja, då sa jag rätt om jag sa Paulus.
Paulus har fått lära upp honom till att vara i tjänst för Herren. Och han har väldig omsorg om Timoteus. Inte bara om hans ande och själ, utan det står faktiskt på ett ställe också att drick lite vin för din mages skull. Timoteus var tydligen, fast han var ung, så var han inte helt frisk. Men Paulus hade omsorg om det också. Och så står det: ständigt natt och dag tänker jag på dig i mina böner. Hur är det med våra relationer? Med de vi liksom har fått lagt på våra hjärtan. De vi kanske säger, ja, jag ska be för dig. Jag tänker så ibland när jag säger det. Påminn mig, Herre. Hjälp mig inte säga det om jag inte tar det på allvar. Man kan också säga så. Jag ska be för dig i alla fall den här veckan, den här dagen eller för det här. Herren vet ju vår svaghet så han kan påminna. Men Paulus har fått Timoteus på sitt hjärta. Ständigt natt och dag tänker jag på dig i mina böner. En god förvaltare av den relationen. Ett ömsesidigt förtroende dem emellan också. Det kommer fram i olika sammanhang. De har omsorg om varandra. Paulus är ett föredöme för Timoteus både i lära och liv. Och så ska vi också vara. Vi som har vandrat med Herren, det kan ju bero på ålder om vi har vandrat med Herren länge. Men vi kan också ha blivit kristna på äldre dag. Och också yngre kan vara föredöme för andra yngre. Men i alla fall, vi har en uppgift, ett förvaltarskap där. Att ta vara på relationerna som vi finns i. Paulus är ett föredöme att han inte skäms för evangeliet trots riskerna, trots förföljelsetider. Lidandet i förvaltarskapet, det vill vi helst slippa. Vi vill ha det gott, vi vill ha det bra. Men han skriver så här, Paulus igen: dela istället genom Guds kraft lidandet för evangeliet. Timoteus får dela lidandet tillsammans med Paulus för evangeliet. Men sen kommer det igen att för det inte ska bli för tungt och för svårt, så talar han om Guds makt att bevara. Att bevara det vi har fått. Och att Guds kraft är mäktigt verksam. Och att vi tar vara på allt detta. Sen nämner han en del om hur viktigt det är att vi talar. Alltså att hela vårt liv är ett förtroende. Och att vi talar i enlighet med vad Herren vill. Att vi talar gott om varandra. Att vi talar det som är rätt. Och det gäller ju förkunnelsen. Men det gäller också med sanningen, att vi är noga med sanningen. Att hela livet präglas av ett liv med Herren. Så ibland får man be, sätt en vask på mina läppar. Och så får man be om förlåtelse för att tungan liksom har löpt iväg. Och det är Bibelns personer väldigt medvetna om. Jakob talar mycket om talet och det finns mycket så där vi behöver påminna varandra om det. Och nu ska vi komma till episteltexten. Så nu börjar vi närma oss slutet. Och den är från andra Timoteusbrevet 4. 1-7 är det föreslaget. Men jag tycker att det är väldigt viktigt att vers 8 kommer med. Så jag läser från andra Timoteusbrevet 4. 1-8. Jag uppmanar dig allvarligt vid Guds och Kristus Jesus som ska döma levande och döda och inför hans uppenbarelse och hans rike. Predika ordet, träd fram i tid och otid. Bestraffa, tillrättavisa och förmana med allt tålamod och all undervisning. Ty det ska komma en tid då människor inte längre ska stå ut med den stunda läran. Utan efter sina egna begär ska de samla åt sig mängder av lärare
allt eftersom det kliar dem i öronen. De vägrar att lyssna till sanningen och vänder sig till myter. Men var du sund och förnuftig i allt. Bär ditt lidande, utför en evangelist gärning och fullgör din tjänst. Själv offras jag redan som ett drickoffer och tiden för mitt uppbrott är inne. Jag har kämpat den goda kampen, jag har fullbordat loppet, jag har bevarat tron. Nu ligger rättfärdighetens segerkrans i förvar åt mig. Den ska Herren, den rättfärdige domaren, ge åt mig på den dagen. Och inte bara åt mig, utan åt alla som älskar hans återkomst. Ja, allvarliga ord. Men visst aktuella. Det ska komma en tid där människor inte ska stå ut med den sunda läran. Sunda läran, det är Guds ord som vi har, som Paulus förkunnar, som Timoteus skulle förkunna. Man står inte ut med det, utan efter sina egna begär så samlar man sig lärare som det kliar dem i öronen, ett uttryck för som man vill höra, som inte fördömer det liv man lever, som liksom stryker medhårs. Och kära vänner, visst är vi där idag. Det är så att man sörjer, och jag är så glad för vännerna här, för vi har Zoombön där en del människor här från Örkelljunga är med och en del andra också. Och det har varit en väldig styrka för mig. Det är väl nog snart ett år sedan som jag har varit med där på torsdag förmiddagarna. Där det är fler som känner nöd för läget i Sverige. I Sveriges kristenhet. Där det är så ofattbart hur man lämnar det som har varit självklart, det som har varit sant, det som har varit giltigt i Guds ord i snart 2000 år. Vi ska inte fastna i det, men vi ska vara vaksamma över att den tiden är här som han talar om. Och att vi får vara ljus och salt, att vi får förvalta det förtroendet vi har fått. Och då tänker jag, som enskilda kan vi inte rymma detta. Vi är inte alla har en evangelisttjänst eller kan göra det ena eller det andra. Men församlingen, ni här på denna plats och kristenheten i Örkelljunga och över hela vårt land ska fullfölja den tjänsten tillsammans. Att stå för det förtroende vi har fått. Också i tider av lidande och förföljelse. Och jämfört med det hur det är utöver vår värld så har vi inte sett så mycket av det i vårt land än, tack och lov. Och kanske kommer vi att bli besparade från det. Det vet jag inte om Herren kommer innan. För han vill att alla människor ska bli frälsta. Så han vill frälsa i Sverige. Han vill komma med väckelse. Så låt oss ta vara på det förtroende han har gett oss. I att ta vara på relationer. I att vara förebedjare. Och till och med kanske att dela med oss av detta mammons goda som det stod i den andra för att få vänner. I evangelietexten. Alltså att vi är vaksamma. Hur kan vi bäst förvalta det vi har fått för att Guds rike ska gå fram på olika sätt? Thomas Sjödin, som en del, tror jag många av er, gärna lyssnar och läser och hör. Han skriver så här. Om, nu kommer jag inte ihåg riktigt vilket sammanhang, men jag har skrivit upp citatet. Och det handlar om andlig skräpmat. Och jag tycker uttrycket är så bra när jag tänker på det här som med Markus. Att det som när Jesus delade ut maten till lärjungarna och till folket. Så var det för att de behövde mat. Och det var ju rent mat för att inte hungra. Och det kan vi få hjälpa till att dela ut. Men framförallt tror jag att det Sveriges befolkning behövs så är det andlig mat. Inte andlig skräpmat som det serveras i så många olika sammanhang.
Det som är lättillgängligt. Det som kan vara gott för stunden. Det som liksom fyller en mättnad som snart försvinner. Vi behöver ordentlig föda. Hålla oss till Guds ord. Som kanske ibland är lite svårsmält. Men som bygger upp oss för den tid som är idag. Och för den tid som kommer. Ja, det var lite av det som stod i texterna. Och jag ville ju gärna ha med vers 8. Och jag läser faktiskt om, för att det har varit mycket, mycket av förmaningar. Och det är det Paulus sysslar mycket med i förhållande till Timoteus. Och även rubriken i Folkbibeln är en sista förmaning. Alltså början på vers kapitel 4 som vi läste. Och det kanske var Paulus sista förmaning till Timoteus. Det vet vi inte. Men vi vet att det är det sista brevet. Och vi vet att Paulus kände att det snart var hans tid ute. Han har liksom fått det förvarnat. Han berättar om att Gud många gånger har bevarat honom och fara. Och till och med från lejonen. Och detta från att dödas på det sättet. Men man tror att han blev halshungen strax efter det här. Han har skrivit det här brevet. Men det vet vi inte. Men han kände att tiden var kort. Och därför skriver han så här. Själv offras jag redan som ett drickoffer och tiden för mitt uppbrott är inne. Och jag tänker, jag är gammal. Jag har bara 2 år kvar innan jag fyller 80. Så jag kan ju tänka att mitt uppbrott är inte så där jättelångt bort. Men det kanske är ännu närmare. För det finns ett annat uppbrott där du som är ung också kan få vara med. När Jesus kommer tillbaka. Och det kan ske när som helst. Och det står att det ska vi inte skrämma varandra med. Varken det uppbrottet eller att vi ska dö. För då ska vi ju för alltid få vara hos Herren. Och det är ju helt fantastiskt. Men det är också gott att vi får dem med oss på vägen som han vill att vi ska ha. Innan vår tid är slut. Och det är ju inte vi. Och det får jag påminna mig om. Det är hans verk. Men det är ju ändå att förvalta det han vill på olika sätt. Så att vi kan säga med Paulus i vers 7. Jag har kämpat den goda kampen. Jag har fullbordat loppet. Jag har bevarat tron. Och det får vi säga genom Guds nåd. Det är nåd från början till slut. Alltså vi är rättfärdiga genom vad Jesus har gjort för oss på korset. Inget kan, inget behöver, inget ska läggas till. Och det är fantastiskt, alltså hebreiskan och grekiskan är så rika språk. Vi detta med rättfärdighet och nåd, vi har hört det tror jag många och det är stora begrepp och vi kan kanske inte se skillnad på det ena eller det andra och det är inte så viktigt alltid. Men för mig blev det väldigt stort när jag fick höra att rättfärdigheten, det är när ett mått är fullt. Om vi tänker att du kan ha en bägare, du kan ha ett glas som är fullt. Precis fullt. Det är vad rättfärdighetsbegreppet står för. Och när man mätte upp säd så var det ett rättfärdigt mått. Det var ett fullt mått. Men nåden, chesed, där den kom, då var det ett mått. Alltså på gamla testamentets tid då, på marknaden. Då var det ett mått som man fyllde det med säd. Så var det liksom toppen som bara, det bara flödar över. Eller om du tar en bägare med vatten. Då är det lite svårt att få topp för det flödar ju tidigare. Men toppen, visst därför tar vi säden. En topp som bara fylls på. Den nåden. Och så är det med våra liv. Vi är rättfärdiga vad Jesus har gjort på korset. Och sen får vi tjäna honom. Av bara nåd så att det flödar över av det rika liv han har gett oss. Så att vi kan säga, nu ligger rättfärdighetens segerkrans, eller kronan som det ibland uttrycks. Och det är idrottssammanhang. Och nu ser jag att nu börjar fotbollen, så slå över dig nu som sitter och väntar. Det får du gärna göra. Du kan ju lyssna i efterhand. Ni andra är ju trevligt om ni sitter kvar en liten stund till. Men rättfärdighetens segerkrans, en idrottsterm, ligger till rätt för oss.
vilket vi är idrottsmän fysiskt eller ej, så får vi vara andliga kämpar. Och så står det om den rättfärdige domaren. Och det här med domare, det har vi också negativt. Domare dömer till straff. Både när det gäller idrott och annat i rätten. Men domare dömer också vad som är rätt och fel. Domare kan också ge belöningar. Och domare i biblisk bemärkelse, det är att döma rätt. Att allt blir rätt och väl. Och vi är frikända redan. Så det är fantastiskt. Så segerkransen väntar åt oss alla som älskar hans återkomst. Om du tycker att du kanske inte har så mycket kärlek. Och kärlek är inte bara känslor, utan det är att du sätter Jesus främst. Och det tror jag att du gör. Och då får vi vänta detta. Och vi får dela med oss av det han har gett oss. Tills han kommer på ena eller andra sättet i det uppbrott som väntar. Ja, Herre, vi prisar dig för att du är en god Herre. Du är en god Herre, en god Gud att tjäna. Tack för att du aldrig begär något av oss som du inte ger nåd och kraft till. Tack för att vi har fått förtroende värda. Låt oss se det som en gåva från dig. Ett liv vi har fått förvalta. Och hjälp oss att göra det med trohet och med glädje. Den tid vi har kvar, kort eller lång. Amen. Tack så mycket, Barbro. Mycket gott. Tänk att Gud, han har förtroende för oss. Må vi nu bevara detta i våra hjärtan som vi har fått höra. Det var viktigt. Nu ska vi sjunga en psalm, 702. Jag vill ge dig, o Herre, min lovsång. Och då samlar vi in dagens kollekt. Vi har en liten korg där nere om någon vill ställa fram den. För den ligger under det här lilla bordet under psalmböckerna. Och sen har vi Swish. Och ni vet ju att alla EFS-församlingar, vi vill göra Jesus känd, trodd, älskad och efterföljd. Jag vill ge dig, o Herre, min lovsång.